Hej allihopa! Hör ni mig? Om det är någon som vill bekräfta bara i questions eller chatten att ni hör mig. Hörs bra i alla fall tycker jag. Så att det Ja, är... härligt, härligt, bra. Ja, som sagt, hjärtligt välkomna till det här webbinariet. Dagens och årets första webbinar för Infra. Mia heter jag och jag ska tillsammans med Björn Eriksson hålla i detta webbinariet som handlar om Property Set för SMIL. Så innan Björn tar över spakarna här så tänkte jag bara nämna att har ni några frågor så är det bara att ställa dem direkt i questions i panelen för GoToWebinar. Så ja, hej och hjärtligt välkommen till dig också Björn. Jag tänkte jag lämnar över till dig direkt där så får du gärna presentera dig. Tack så mycket. Ja, Björn Eriksson heter jag och jag jobbar på Sweco. Och jag är väl en av de som har varit med och jobbat med SMIL-projektet. Och till att starta med så tänkte jag väl nämna att det här projektet är ju framtaget med flera parter och vi har egentligen fått hjälp och sponsring via Vianova, Formas och Energimyndigheten. Min historik är väl att jag jobbar ganska mycket med modeller, både i projektering men även ut lite grann mot entreprenör. Och det är väl egentligen där vi kommer starta hur SMIL egentligen kom till. En grej jag kanske ska lägga till är att SMIL står för Smart Modelleverans i Infrastrukturprojekt. Så L-et är väl inte helt kopplat till vad projektet egentligen heter, men det blev en lite roligare förkortning med SMIL istället för SMI. Jag har som sagt jobbat både i projektering med modeller och kommit ut och jobbat med entreprenörer. Och som SMIL egentligen kom upp så var det att jag upplevde lite grann i vissa projekt att det var lite olikheter. Det kunde vara liksom att det var olika vad som var levererat beroende på vem som har suttit som projektör eller vilken konsult det var som hade nyttjats i projektet. Men även vad, alltså inom beställarorganisationen så kunde det vara skillnad mellan vad det var beställt egentligen på olika entreprenader. Och tittar man liksom utöver branschen så är det ju ganska skillnad också på vilken som är beställare. Så jag såg väl egentligen att det fanns inte riktigt likartade beställningar. Vi hade inte likartad projektering inom branschen och leveranserna blev ju då inte likartade. Det kunde vara väldigt stora skillnader vad modellerna egentligen innehöll. Så att på en innovationsworkshop egentligen på Sweco så tog jag upp det här som ett exempel att jag såg att det var en problematik i branschen. Och via våra innovationsledare då på Sweco så startade vi upp det här innovationsprojektet. Dock så var vi ju inte själva utan det var ju flertalet parter med som jag kommer komma in på nästa slide. Men det vi egentligen såg och det vi ville uppnå egentligen är att få en sömlöshet mellan, alltså från projekteringen, att vi inom projektering kan nyttja våra modeller sinsemellan olika teknikområden, men även att det ska leva vidare liksom till beställaren och vidare ut på arbetsplatsen där entreprenören tar vid. Och vi vill egentligen försöka höja nivån lite grann så att vi får färre eller inga informationsförluster. För idag är det väl egentligen mycket som kanske efterarbetas, det blir manuellt arbete och det är kanske inte helt optimalt alla gånger hur våra modeller är uppbyggda. I det här projektet så var vi då flera olika parter. I rutan nere till vänster så ser ni arbetsgruppen, så det var Elisabeth Spross som ledde det här från Swecos sida. Men sen hade vi med parter från Trafikverket, jag och Mats Lind från Sweco, NCC var med, Peab, SkyMap, Carrigon var med. Sen som ni ser på alla företagsloggor på bilden så är det ju fler företag som har varit med och det är att de har agerat referensgrupp egentligen. Så att de har varit med och läst och tolkat och tyckt till egentligen kring vårt arbete. Då ska vi se, så. Så att det var arbetsgruppen då som vi har jobbat tillsammans för att få fram till resultat. Jag kommer visa snart lite exempel från vad produkten av det här arbetet har varit.
Men syftet egentligen då med det här projektet är att förbättra överlämningen då från projektering till produktion. Vi vill ha CAD-modeller som är mer kalkylerbara och byggbara. Och vi vill egentligen öka förståelsen kring BIM. Det är inte bara ett objekt det behöver vara, det kan vara flera, det kan handla om attribut och hur använder man de här geometrierna då, så att säga. Och vi vill egentligen också öka beställarens förmåga att skapa bättre eller smartare förfrågningsunderlag så att det redan från beställningen är tydligare vad som egentligen då krävs av våra modeller. Och det här arbetet då mynnade ut i två produkter kan vi säga, och det är vår leveransspecifikation och modellspecifikation. I det här projektet var vi tvungna att avgränsa oss ganska mycket för att vi insåg snabbt egentligen att det här kan växa och bli hur stort som helst. Så att i SMIL-projektet så la vi egentligen fokus på de större och kostnadsdrivande teknikområdena som vi såg. Och som mynnar ut i de här två dokumenten då för att ha någon typ av kravspes eller snarare då kanske rekommendationsdokument då som man kan vända sig till. Och leveransspecifikationen ser ut som i den övre delen av bilden egentligen. Det är en härlig Excel-lista med massa härliga objekt och koder och kryss för vilka objekt eller attribut som ska ingå. I nedre delen av bilden så ser vi ett uttaget exempel då på teoretisk tunnelkontur där vi då ser exempel då på CoClass-koder, BSAB-koder, vilken level of detail objekten ska ha och egentligen vad som ska ingå i modellen. Ska det vara 2D, 3D, volymobjekt eller linjer eller ytor och så vidare. Så att leveransspecifikationen fungerar egentligen som en checklista man kan ta till sig både i starten och under projektet för att kunna planera, får jag med allting jag kanske behöver i mina handlingar som jag i slutändan ska leverera. Men för att komplettera det här, ett kryss säger ju inte så jättemycket i en Excel-lista. Så att då har vi modellspecifikationen egentligen som kompletterar lite med klartext och bilder hur vi har tänkt oss. Och modellspecifikationsdokumentet är egentligen uppbyggt med de rubrikerna ni ser här i bilden. Så att det är dels generella rekommendationer, vi beskriver kring befintligheter, schakt och fyll, geoteknik, betong, mark och terräng, väg, VA-system och övre media, det vill säga kanalisation. Och så sen har vi även bergtunnlar då. Och om vi ska bryta ner det lite grann och se hur ett sånt kapitel kan vara uppbyggt. Nu har jag tagit bergtunneln som exempel här i och med att jag har den bakgrunden. Men här ser ni rubriker, lite exempel på rubriker då som ingår i ett avsnitt för teknikområde. Så dels är det generella rekommendationer för teknikområdet. Vi går in och beskriver objekt som våra modeller ska vara uppbyggda av. Är det punkter, linjer, ytor eller volymobjekt? Och som ni ser i bilden längst upp till höger så kan det vara definierat då med sprängskisser där vi beskriver vad kan det vara för ingående objekt eller som för berg då man skulle, ganska ofta så blir det att man ska göra kanske karteringsblad eller liknande. Vad kan det vara för extra objekt man ska lägga in? Så att mycket handlar väl egentligen om att beskriva och definiera så att man får med rätt saker redan från start i projektering så man inte kommer i ett läge i mitten eller slutet där man behöver ta väldigt kostnadskrävande omtag. Så. Men sen går vi även in på delar som noggrannhet, rekommendationer kring mängdning och massa saker. Så att den här PDF:en då, modellspecifikationen, den är väl kring 70 sidor om jag inte minns fel. Så att det finns en hel del att ta till sig där kring olika teknikområden. Och det kan ju också egentligen finnas tips och tricks man kan ta till sig mellan teknikområden också när man läser in sig. Så att försök greppa helheten om ni läser in er på det här dokumentet. Och lägg inte bara fokus på ert teknikområde utan försök titta på helheten. Effekterna egentligen vi ser med det här projektet, det är att vi vill kunna få leveranser med högre kvalitet och att det blir mer standardiserat hur vi ser på leveranser egentligen i branschen. Tack vare det här projektet att vi lyfter frågan och har de här ändå rekommendationsdokumenten så blir det att vi kan få en högre lägstanivå i branschen
Vi får högre kunskap och förståelse hos våra projektörer eller de som är ute i våra projekt i branschen. Och förhoppningsvis då egentligen minskade omarbetningar i senare skeden. Och det kan vara dels att vi på konsultsidan som projekterar inte behöver omtag och efterarbeta saker, men det kommer ju också kunna förenkla för entreprenörer och de som ska hantera i senare skeden att rätt objekt finns med och att det är framtaget på korrekt sätt. Och det här i sin tur så ser vi att det kommer kunna egentligen ge lägre kostnader genom att har vi förberett allt med vår kunskap så har vi förberett och fått med rätt saker så har vi en bättre effektivitet. Vi ser också att det kan bli enklare samordning med alltså samordnad projektering för att finns objekt med i våra modeller så kan det vara lättare mellan teknikområden att hitta en samordning genom att man kan styra mot varandra eller hitta saker att koppla mot när man gör sin egen projektering. Istället för att man ska försöka ja, men, hitta x antal brytpunkter längs med en sträcka som är en yta så kanske man kan bryta ut och använda en väglinje eller vad det kan vara. Så att kort och gott så ser vi att det blir mindre kostnader egentligen i och med att man kanske har förberett och fått med mer information i modellerna på ett smartare sätt. Och det här i sin tur då kommer ju ge högre kvalitet för våra kunder och våra beställare. Tack vare Smilprojektet kommer vi också egentligen läsa konsultsidan in sig. Eller det som håller på med projektering. Då kommer vi kunna vara mer redo när våra beställare och kunder då börjar kravställa Smil. Eller ha kravställningar som liknar Smil. Men det här är också en chans för projekteringssidan att kunna påverka beställare också. För att där behöver vi som konsulter gå in med vår expertis och komma med rekommendationer vad vi ser kan vara till fördel för våra projekt. Och då kan vi ha Smil i bakgrunden för att ändå påverka våra beställare så att vi får med saker redan från start. Så lyft alltid frågan. Sen om man ska nämna, nu har ju Smil funnits ett tag. Vi blev väl klar förra hösten om jag inte minns fel. Jag vet ju att vi inom Sweco försöker ta till oss Smilprojekt och sprida det så gott det går. Jag har inte hört något projekt som har gått från vår sida än med Smil-tänket hela vägen. Däremot så har jag ju varit i kontakt med och hört att Trafikverket har kikat på Smil och även kikat på om de skulle försöka starta igång ett projekt där de använder det som kravspes. Och jag vet även att Stockholms stad och andra beställare har varit inne och kikat på det och var intresserad. Så att det är väl egentligen alla parter oavsett om man är på projekteringssidan, om man är beställare eller entreprenörsbiten så är det ju viktigt att hela branschen egentligen läser in sig och tar till så att vi tillsammans jobbar för att få bättre handlingar då. Det var väl egentligen allt från mig, lite kort beskrivet om Smil. Men för att ni ska lite koll vart ni hittar åt det här och vad eventuellt fortsatt arbete kommer hamna så är det nationella riktlinjer som har tagit över förvaltningen egentligen då av det här resultatet. Så har ni inte kommit i kontakt med Smil tidigare och är intresserade så kan ni gå in på nationellariktlinjer.se och sen söka på Smil eller Smart modelleverans infrastrukturprojekt. Då kommer ni komma åt då och hitta åt länkar då till leveransspecifikationen och modellspecifikationen. Så med det tackar jag för mig och lämnar över till Mia. Ja, tack så mycket för det Björn. Vi har fått in en fråga här. Hur smidigt att kunna redigera koderna och benämningen så om projektet inte behöver följa just Smil-benämningen rakt av? Om man säger, nu är inte jag superexpert på kodningen. Jag är lite mer CAD-person intresserad av geometrierna. Men så som jag ser på leveransspecifikationen så är det inte rakt av ett krav att man måste följa det. Så att i projektet användes som en mall, men sen är det ju fritt fram att använda de koder som projektet behöver eller göra anpassningar. Så att det här är mer en
alltså en rekommendation, en upplysning, så att man inte missar vissa delar som kan vara av relevans för projektet. Så att det är ingen absolut sanning, det ska ni absolut inte se det som, men det är en bra grundmall för att lyfta frågan och tänka igenom sitt projekt från grunden. Hoppas det var ett tillräckligt bra svar. Tack för det, Björn. Jättebra. Då tar jag över presentationen. Och så ska vi se. Där ja. Nu hoppas jag att ni ser min skärm. Det syns. Ja, det syns. Härligt, härligt. Då tänkte jag visa hur vi har lagt upp Smil i Navigate. Så här har jag öppnat en ritning där jag har ett VA-nätverk och en vägkorridor. Och Smil har vi lagt upp som ett property set. Och ett property set, för er som inte är kända med den benämningen, så är ju det helt enkelt ett set av egenskaper som vi kan applicera på objekten. Så för att se vilka property set som finns i ritningen nu, så går jag till property-paletten och i dropdownen här på property set så ser jag att jag har två property set i ritningen. Men inget smil, så för att ta in vårt förslag på smil så kan jag importera det ifrån våran supportmapp. Har vi lagt in ett förslag på smil. Öppnar jag den så ser ni att jag har fått in många property sets här. Jag har fått i BSAB, Co-class och några olika smil med en sifferbenämning och en smilbas. Och om vi kikar lite snabbt i leveransspecifikationen för smil så har vi då de olika sifferbenämningarna här som man kanske kan säga är teknikområden. Och i varje teknikområde finns det då vilka objekt och vilka attribut eller egenskaper som ska finnas med för objekterna eller som då är förslag att finnas med för objekterna. Så här har vi då co-class, vi har BSAB, vi har teknikområdesspecifika attribut eller egenskaper. Och några av de här är gemensamma för alla teknikområden. Några av egenskaperna är gemensamma för alla teknikområden och det är de som vi har lagt in som smilbas. Sen har vi då de här teknikområdesspecifika och då co-class och BSAB. Och för att få på property seten på våra objekt, hur gör vi då? Jo, då kan jag välja att jag vill ha på smilbas här till exempel. Och om jag då börjar att visa på VA-nätverket så väljer jag det på något sätt. Jag kör Select genom Toolspace här och sen klickar jag Apply Set. Då kan vi se i vanliga Properties-fönstret under Extended Data att jag har fått in mitt Smil-bas. Jag vill också ha på Smil 50. Ja, det glömde jag säga. Varför vi har delat upp det så här i olika delar i för Smil är ju för att vissa egenskaper ska ju inte finnas, eller ja, vissa egenskaper tillhör ju bara då ett teknikområde. Så för att slippa ha ett jättelångt property set där det finns med egenskaper som inte angår det objektet och applicerat det på, så har vi då delat upp det. Helt enkelt. Ja, nu hade jag fått på smilbas här. Jag vill också ha smil 50 som är för VA och VVS. Väljer igen mitt nätverk och tar Apply Set. Och då har jag fått på Smil 50 här också. Väljer jag nu en ledning bara så kan vi se att jag har fått in. Vissa egenskaper har då lästs in automatiskt från nätverket. Vissa rader är helt tomma här som går då att fylla i med fri text. Som till exempel då den här BIP-koden, Building Information Property. Jag då fyller i manuellt. Jag har vissa som är en dropdown där jag kan välja ett alternativ. Vill jag exportera mina objekt till 3D-objekt så kanske då ta vidare detta till en samordningsmodell eller liknande. Då kan jag exportera till Solider till exempel. Väljer mitt hela nätverk.
väljer att exportera 3D-solider i detta fallet och kopierar property-seten som är då angivna på nätverket. Väljer jag nu en av soliderna så kan vi se att all information där har följt med. Har vi ett annat exempel på vägkorridoren. Då är det lite samma procedur här i början. Jag vill ha smilbas. Jag väljer korridoren. Jag klickar apply set. Får då in bas. Jag vill också ha på det som heter smil 30 som är för anläggning. Väljer korridoren igen och applicerar det här property setet. Vill jag nu exportera korridoren så vill jag ha ut solider här också. Kanske då kan jag gå till Navigate eller Navigate Road. I detta fallet vill jag ha ut solider från Shape som då är från min assembly. Jag kanske vill ha alla mina överbyggnadslager med mig och i bitar om 20 meter till exempel. Då har vi något som heter Property Set Definition här där det står NV Corridor nu. Och det fungerar lite annorlunda när vi tar ut solider ifrån korridor än för just nätverk. För att när vi tar ut solider ifrån korridoren så innehåller just korridoren i sig inte någon geometrisk information om soliderna. Så för att få med oss detta lägger vi då på NV Corridor när vi startar kommandot. Så när jag klickar OK så kommer alltså NV Corridor komma med som property set och även de som jag redan hade applicerat på korridoren. Och då när jag väljer en solid ska jag också säga att tar det här kommandot väldigt lång tid så kan det vara att den här Dynamic Update är på. Så slå av den i så fall. När jag väljer en korridor, eller nej förlåt mig, jag ska välja en solid. Då kan vi se att jag har fått på NV Corridor. Jag har fått på mina två smil. En ska jag välja så ser det lite renare ut här. Då ser ni att vi har fått på lite information här i NV Corridor. Och det finns ju lite olika sätt då att söka upp information och ändra egenskaperna här i property-setet. Så jag tänkte ta några olika exempel. Att om jag då vill söka upp till exempel alla mina slitlager så kan jag då göra det lätt med hjälp av NV Corridor som innehåller mycket, mycket information om just soliderna. Och det finns inte med här idag så jag behöver bara uppdatera. Jag ska först bara ta bort valet jag hade där. Uppdatera. Så att jag får in NV Corridor här. Och så kanske jag då vill ha med mig alla mina slitlager. Förlåt mig. Vi ska göra så här. Ja, alla mina överbyggnadslager. Och alla lagrarna som då är kanske efter en viss sektion. Så den ska jag inte klicka på. Gör alltid fel där. Sorry. Ska jag klicka här ute. Kanske alla mina överbyggnadslager efter sektion 220 då va. Klicka search. Och då, nu är inte riktigt grafiken med mig. Det brukar då, man brukar kunna se vilka objekten har valt. Det är här någonstans då uppåt har jag valt alla överbyggnadssoliderna. Då kan jag alltså till exempel skriva in här då status. Ja, från den här sektionen kanske vi har en temporär väg, inte vet jag. Men som exempel. Ett annat exempel om vi rensar den här sökningen är att jag kanske vill ha bara mina slitlager. Ändra någonting på dem. Klicka search. Och då kan jag gå ner och ändra till exempel min BIP-kod här för slitlagrarna då va. Oj, så. Så property-paletten kan då användas genom att söka upp och så kan du ändra då med vanliga properties-fönstret. Så de här två kompletterar varandra. Den ena utesluter inte den andra utan de fungerar som en väldigt bra kombo helt enkelt.
Yes, och vill du hellre jobba med dokumentformat, alltså vill du hellre se ett dokument och ändra i det, så går det också. Om jag rensar den sökningen och tar ett exempel på Smilbas, så kan jag då ta ut en CSV på property-sättet och kan bara spara det här nu som Smilbas till exempel. Spara det någonstans på datorn och sedan så öppnar ni den filen som vi nyss sparade. Och i det här dokumentet har vi då öppnat Smilbas så att säga. Så här ser jag mina properties och vad de är angivna som då. Så vill jag till exempel ändra LOD, level of detail här, för mina VA-objekt ska de vara 300 till exempel. Kan jag bara skriva in vad jag vill där, spara filen och se till att spara den som en CSV och inte som en Excel-fil eller någonting annat då, va? För den här vill vi nu ta in igen med import properties. Och jag tar in den jag nyss sparade och vill då ta in den i detta fallet till alla mina objekt. Och när jag då väljer något av mina VA-objekt så ska, nu ska vi se, hade jag lite för mycket val där. Då har jag fått in min LOD. Så det var lite olika sätt att söka upp och ändra information. Så testa gärna ut Smil när ni får möjligheten och kom gärna med synpunkter på vårt upplägg. Vill ni veta mer om property set? Det här var ju bara en liten del av vad man kan göra med property set. Så vill ni veta mer om det så har vi ett kommande webbinar den 17 februari, om 2 veckor exakt. Så går ni in på vår hemsida naviate.com, klicka på Insights och Webinars, så kommer den faktiskt upp här direkt. Kan också filtrera här då på Naviate för Civil så kommer den upp. Så här kan ni läsa mera om det och även se våra gamla webbinar. Så jag tänker jag kopierar den och lägger in den här i chatten. Ser vi om det fungerar? Fick nå ja, jo, det funkar den. Nu ska vi se så. Sådär. Tror jag att ni ska ha tillgång till den. Vi kommer också köra en kurs, en ny kurs om just property set. Så för att läsa mer, anmäla er till den så kan ni gå in på symmetri.se och under då tjänster, alla kurser eller onlinekurser, så kan ni då se schemalagda onlinekurser och filtrera på ämne infrastruktur. Så ser ni här lite längre ner att vi har en, trodde jag, nu gick det ju inte så bra här. Den trodde jag skulle vara där. Ska vi se. Online också då, ska vi se. Då borde den komma in här. Property set, där har vi den. Så här kan ni läsa mer om den. Så jag lägger en liten länk också där i chatten till den om ni är intresserade utav det. Och det var allt för mig. Där har vi några frågor. Ja, Caroline, vi ja, hade jättebra, tack. några frågor här. Först så fick jag en fråga som jag har svarat på, men jag kan ta den för allihopa. Det handlar om man kan använda de här funktionerna för alla pipes eller om det bara är Navits egna. Och det är ju för alla, även för civilobjekt som vi kan använda det här för. Så att det går bra att använda vilka objektstyper som helst som kan använda de här property-sätten, det jag skulle komma till. Sen kommer en fråga här på slutet angående att om du går tillbaka till din civil där Mia så kan du visa det. Om du markerar en ledning där. Att de här property-sätten innehåller eller fyller på dynamiska värden från våra ledningar. Och det gör de. Det här som vi har nu med Smile, jag svarar istället för dig här. Men Ja. det som vi har här för Smile just för ledningarna, den innehåller former. Så att det finns former där i som läser av från ledningarna som vi håller på med. Och det är typiskt sånt som vi kommer gå igenom på den här kursen som Mia visade, att hur man gör den typen av former och hur man hanterar de här property-sätten. Så att den hoppas att ni är intresserade av. Skulle ni vara intresserade av att ha motsvarande kurs men ha det internt så kan ni såklart kontakta oss. Så kommer vi att lösa det för er också om ni vill ha specialgrupper för den biten av saker.
Så det går. Sista kommentaren angående inte går att registrera sig för webbinariet. Det ska jag ta och undersöka direkt, Patrik. Om det har blivit något fel med den länken. För det ska självklart gå att registrera sig direkt till vårt webbinar. Men försök igen om en liten stund så ska vi se till så att den vill fungera där på vår hemsida. Så det var de. Resten av frågorna hade vi svarat på. Jag har ett tillägg, kan du ha? Jo, Thomas. Ja, tack. Den här informationen också då som till exempel Mia visade att lägga in LOD 300. Vi har ju en teknik som vi kallar Match Properties som faktiskt gör att vi skulle kunna, eller ni skulle kunna själva anpassa vilka egenskaper som ska sättas automatiskt på grund av en annan egenskap. Så det skulle faktiskt gå att till exempel styra LOD beroende på vilket material du har på en pipe eller något liknande. Jag skulle vilja tipsa då på våran sida navigate.com där det finns en blogg som ni kan söka på property set i den. Så kommer ni finna två stycken visningar på hur, jag tror det är du Mia till och med som har skrivit, finns det en av dem, om hur man kan matcha värden från ett property set och få in värden till ett annat ställe då. Jag tror vi till och med har två olika varianter. Att dels så har vi den som Mia har skrivit angående just med solider från stödmur. Och sen har vi också ett som du Thomas skrev angående just AMA-kod. Ja, om du söker på property set där uppe Mia. Så. Ja, precis. Och det här kommer vi också prata mer om i det webbinariet som kommer den 17. Med tanke. Så det har vi mycket information om. Så att det är. Men den här sidan är väldigt bra där vi har vår blogg. Vi försöker publicera bloggar om lite olika saker. Så att där kan man läsa mycket om olika funktioner. Och även då se på våra befintliga webbinarier där. Även det här webbinariet kommer ju dyka upp där också. Och alla ni som är anmälda till det här webbinariet kommer få en länk till den inspelningen. Som vi håller på. Toppen. Jag glömde ju presentera er där, Karo och Thomas, men jag tror de flesta kanske vet vilka ni är ändå. Så. Det är inte så blyga. Så att, Ni finns med överallt i alla fall. Härligt. Okej, men vad bra. Inga fler frågor? Nej. Vad bra, då får jag lov att tacka för er uppmärksamhet och tack Björn för att du informerade oss om SMIL. Tack själv att jag fick vara med och presentera. Så avslutar vi helt enkelt det här. Så tack!